Nu avgår Järnvägspodden. Hej och välkomna tillbaka till Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen med mig, Ulf Karlsson. Och mig, Staffan Sporre. Vi gör väl en rivstart efter semestern tycker jag. Även om man rivstarter i tåget, trafiken. Ja, det kan man göra. Men vi är väldigt noga med att inte skapa gnistor då. För det första vi ska prata om är ju sommaren. Och ja, stekhet ämne kan man väl säga. Jo, det blev väl tidvis lite väl hett om öronen för Trafikverkets tillförordnade presschef Per Gustafsson. Som vi därför har gett äran att summera den här sommaren. Ja, och det är din chef också till råga på allt. Hur kändes det? Jag vet inte om det här är rätt forum att outa det, va? Okej. Men vi har annat innehåll också. ERTMS körs nu på ett par testbanor och det ska vi prata om. Men innan det får vi också en påminnelse om projektet i stort av projektchefen Anders Åkesson. Vilka är det vi ska prata testbanan med då? Peter Assor, projektledare, och Andreas Westerberg. Ja, precis. Och så har vi dammat av lite hittegods igen. Det känns himla gött. Det är väldigt intressant men lite sorgligt, eller väldigt sorgligt ämne, när Henke kommer tillbaka. Men vi tycker väldigt mycket om att han är tillbaka. Och nu är det väl dags att åka, va? Ja, nu kör vi. På den här så länge, utifall vi säger någonting roligt. Det är, jag vet inte vad det skulle kunna vara faktiskt. Ja, men det är mycket som händer nu, för vi blir fotade. Det är måndag. Ja. Och du sitter som på nålar, för du ska få prata med chefen. Ja, och vem är det då? Vi måste ju först, det är ingen som vet, det är ju få som känner mig. Och vem känner min chef? Det är många. Rullar vi nu på riktigt eller är det bara lite repetition? Ja, vi rullar. Vi rullar. Ja. Ja, jajamän. Mm. Vem är det vi har med oss? Idag har ni med er Per Gustafsson som är extern kommunikationschef på Trafikverket. Och i sommar har jag dessutom fått förmånen att vara presschef några veckor. Extern kommunikationschef? Det är du. Och det var ju du som la podden i mitt knä. Så ja. Helt ärligt, hur känns det? Ja, jag hade nästan tänkt ställa samma fråga till dig, men för mig känns det jättebra. Jag vet ju i alla fall vad som kommer i nästa avsnitt. Och dessutom har jag klippt det. Ja. Nej, men jag är ju en trogen lyssnare på podden själv och jag tycker ni har gjort ett fantastiskt jobb tillsammans med att få en riktigt bra produkt som även vi ser i statistiken har väldigt många lyssnare. Jättekul tycker jag. Som du sa så fick du ta Trafikverkets presspinne under den varmaste sommaren i mannaminne. Det är ju så, den här sommaren satte ju sina spår på spåret om man säger så. Och om vi börjar med det som var det största samhälleliga problemet då, bränderna runt om i Sverige. Hur påverkar de tågtrafiken? Ja, jättemycket är ju det enkla svaret. Den varma perioden varade ju så länge så att därför blev det ju också problem under så lång period. Och en del av de här bränderna gjorde ju också att tågtrafiken stod still väldigt länge. På något ställe var det ju flera dygn som det stod still på grund av. Brand. Finns det någon förklaring? Säkert flera förklaringar, men just det här med gnistbildning. Alltså att det är så torrt i gräset så att det blir då gnister från det förbipasserande tåget. Men det har ju faktiskt börjat brinna av andra anledningar också. Oskan har ju ställt till det på sina håll. Den klassiska frågan då, det funkar att köra tåg i värme i Italien och Spanien. Varför funkar det inte här? Har du fått den? Ja, den har jag fått. Men jag trodde inte jag skulle få den här. Nej. Ja, du. En orsak som vi i alla fall vill lyfta fram det är ju att här i Sverige så har vi ju då att handskas med väldigt stora temperaturskillnader, differenser från kanske minus 30 eller kallare på vintern till då den här sommaren plus 30 eller ännu varmare. Det är ett problem i sig som jag inte tror de har i södra Spanien på samma sätt. Det såg ut som att du skaffade en lönesänkning där. Ja. Du överraskade med samtalet till nästa vecka. Exakt. Ja. Men om vi går tillbaka till det som faktiskt händer här i Sverige då, om vi skiter i södra Europa en stund. Mm. För redan i början av sommaren, det hann vi faktiskt prata om i förra avsnittet redan, så stängde vi av Fryksdalsbanan på grund av solkurvor. Och vi stängde väl av fler på grund av solkurvor också? Ja, du, jag såg någon statistikbild fladdra förbi här med hur det såg ut i fjol sommar. Jag kommer inte ihåg nu om det var perioden maj-juni, det var ett tag sedan jag såg den och såg då statistiken för maj-juni i år. Och det är ju en exponentiell ökning så att vädret, det extrema vädret har ställt till det enormt för oss. Den saken är klar. Och sen så hade vi lite mankemang i mina nuvarande hembygder kan man säga, i Småland då. Vi stängde av ett par banor i förväg inför det som vi
som skulle komma och visa sig då blir den varmaste dagen på hela sommaren, 8 augusti. Och det här gjorde en del av våra järnvägsföretag lite förbryllade kanske man ska säga. Framförallt då för att man tog beslut om att stänga ganska länge och trots att väderprognosen talade om att det skulle komma svalare väder. Mm. Kan vi reda ut orsakerna till varför vi gjorde på det här viset? Det tror jag vi kan göra. Och det enkla och raka svaret är ju att vi gör det helt och hållet av säkerhetsskäl. Vi gjorde alltså en bedömning att här var det en extremt stor risk att det skulle bli solkurvor. Och det är ju bättre att förekomma istället för att förekommas. Främst av säkerhetsskäl. Men också resenärsperspektivet skulle jag vilja påstå. Jag tror att resenären tycker det allra jobbigast när det blir oväntade förseningar och oväntade fel som ställer till det när man redan har satt igång resan. Det vi gjorde den här veckan var ju naturligtvis jobbigt när man hade tänkt att resa, men man fick i alla fall reda på det i förväg och kunde ju därför fundera på om man överhuvudtaget behövde göra resan eller om man då kunde ta ett annat trafikslag istället. Så att det är väl därför, det är det som är svaret. Du blev ju Trafikverkets man i eten även när vi fick, det var inte bara värme och bränder, det var ju några rulltrappor som stannade eller stängdes av. Mm. Vad var det som hände? Det som hände var att en av de nya rulltrapporna på Odenplan pajade. Den började ju gå baklänges och där hände då på en måndag. Och sen undersökte ju då SLL, trafikförvaltningen, under den veckan hur det här kunde hända. Och då fick de ju indikationer att det kunde vara samma fel på fler rulltrappor. Och då tog de det tuffa, men tycker jag rätta beslutet att helt stänga anläggningen då på man stängde den på fredag då den 13 dessutom. Men hur löste man då? För vi hade ju media avstängningen samtidigt så att man kan ju tänka sig att det blev lite... Det var ett väldigt tufft läge, så är det ju. Så då använde man då den där helgen 14-15 juli för att börja undersöka då hur omfattande det här felet var. Det är ju ett 70-tal rulltrappor totalt sett på de här två stationerna ihop. Och då fann man väl att det var ungefär 20 eller jag tror det var 21 för att vara exakt då, som hade ungefärligen det här felet, och de stängdes då av. Har vi något ansvar för det? För det var vårt projekt, vi lämnade över det till trafikförvaltningen. Den där frågan har jag ju fått några gånger i sommar, och jag känner mig väldigt trygg med att säga att vi på Trafikverket gjorde en upphandling efter konstens alla regler när vi handlade upp de här rulltrapporna. Sen visade det sig då med all icke önskvärd tydlighet att leveransen inte höll måttet. Vi fick helt enkelt inte, de levererade inte det vi hade kommit överens om. Och det måste ju faktiskt då rulltrappetillverkaren ta sitt ansvar för. Jag antar att det blir mycket diskussioner med SL och oss i sådana frågor. Och så. Men vad är status nu då på rulltrapporna? Nu är det på det sättet att SLL de reparerar successivt de 21 trasiga rulltrapporna. Det finns ingen riktigt bra prognos för hur lång tid det kommer att ta, men i kontakter som jag har haft med dem så säger de en bit in på hösten. Det som är positivt, det är ju ändå nu att stationerna håller öppet under perioden som de repareras. Jag tror alla rulltrappor utom en är ställda i gåläge, så man kan i alla fall gå i den. Och sen som sagt var ungefär 50 rulltrappor är ju öppna. Så att det är vad som händer just nu. Hur har kommunikationen funkat med järnvägsföretagen under den här sommaren, skulle du säga? Alltså, jag tycker att den har fungerat väldigt bra. Vi har våra ordinarie kanaler och det verkar också väldigt lätt att få kontakt på rätt sätt när saker och ting händer lite grann mer akut. Och jag har ju också då i rollen som presschef varit med på en del av de här ordinarie mötena. Och jag tycker det är konstruktiva och bra möten. God kontakt. Kan man säga att det har varit
ganska lika från min horisont så att säga. Vi träffar ju järnvägsföretagen i min roll också. Det, som poddpratare eller? Ja, men precis. Nej, som kundansvarig då bland annat. Och man möts av förståelse även om det är frustration förstås över läget så att säga. Så är såklart. Det. Kommer det någon analys snart då som liksom sammanfattar vad som hände i sommar och kommer med förslag på åtgärder för hur vi rustar oss och bättre då kanske klara en liknande sommar? Precis som du är inne på så är det väldigt viktigt att lära av en sån här sommar, särskilt om den riskerar att komma igen. Och naturligtvis kommer det att göras noggranna analyser på Trafikverket tillsammans med järnvägsföretagen och se om det går att hitta åtgärder så att kanske man står bättre rustad redan sommar. Men det är ju ett jobb som väntar, det kommer nu. Är det någon fråga som du önskar att du inte hade fått nu i sommar när du har fått möta media och stup i kvarten om järnvägen, när du skulle kunna lyfta någonting istället? Ja, alltså den här frågan som du ställde, Uffe, och den måste vi ju faktiskt diskutera i särskild ordning om varför det fungerar så bra i Spanien och Italien. Gör vi någon jämförelse? Eller som är det, liksom det bara när man kastar ur sig? Att det funkar alltid någonstans långt borta, ja, men inte... Det är det jag vill mena. Jag vet inte om det har fungerat väldigt bra i Spanien och Italien den här sommaren, men uppenbarligen verkar journalisterna veta det, och man skulle ju väldigt gärna vilja veta hur de har fått reda på det, för jag är ganska säker på att det har varit tufft på andra ställen också. Däremot en fråga som jag kanske önskar att jag hade fått eller som hade kommit fram på ett tydligare sätt, det är ju faktiskt alla planerade åtgärder som vi nu har börjat göra på inte minst Västra stambanan. Det har varit otroligt mycket aktivitet där. Getingmidjan kan man ju om man vill räkna in där, men det har varit väldigt mycket annat. Nu rustar vi ju för framtiden och det har börjat, men det är ett arbete som tar lång tid. Du önskar att du hade fått prata mer om Sveriges viktigaste sommarjobb? Ja, det hade ju varit en stor önskan från min sida. Jag kan säga att jag gjorde det, men gissa vad, det klipptes bort. Nämen. Ska vi behålla det? Ja, vi behåller det. Okay. När vi gör den här intervjun så är första dagen som vi kör över Getingmidjan. Och visst är det väl så att vi har fått lite tumme upp där? Den feedbacken får vi, att avstängningen av Getingmidjan har ju gått jättebra och det känns jätteroligt, och jag tänker på alla som jag inte bara har slitit med det projektet och det jobbet, utan alla som jobbar där ute i järnvägsanläggningen för att det ska bli så bra som möjligt för alla resenärer. De är värda all kredit som tänkas kan. Det skriver vi under på. Ja, nu snodde du min replik eftersom jag har sagt det typ 30 gånger i den här podden. Ja, jag vet. Men det är bra att du skriver under den här gången istället. Den här sommaren där, har den gett dig en annan bild av järnvägen än vad du hade innan du klev in i den här sommaren då, som blev ganska intensiv för din del? Ja, det är faktiskt en bra fråga, och det har jag sagt till någon. Alltså, jag tycker det har varit oerhört lärorikt att få ha varit så nära, ska man säga, händelsernas centrum som jag har varit. Man får en både större förståelse, en större respekt och dessutom en större insikt i vad det här handlar om. Och även hur känslig anläggningen faktiskt är för den typen av extremväder som vi har haft den här sommaren. Och på ett sätt skulle jag vilja säga att det kanske, alltså visst, bränder och solkurvor och sådär, va, men det är ett otroligt bra jobb som görs där ute. Det tycker jag är ett väldigt, väldigt viktigt budskap också. Men när du har suttit, när det har varit så intensivt av fredag den 13 och alltihopa och alla andra grejer, och du har haft många sittningar med motsvarigheten, alltså motsvarande presschef etc. som du hoppar in som då. Hur synkar vi budskapen? Ja, varumärket järnväg. Jag förstår precis vad ni menar. Ja, men så här är det. Jag är ju en jättestor förespråkare av att vi ska samarbeta över organisationsgränserna. Ha goda nätverk och bra relationer. För det är ju så att varumärket järnvägen är ju så mycket större än de ingående organisationerna som jobbar inom branschen. Och det är det vi ska vara rädda om. Det är det vi ska vårda tillsammans, och det är det som är det viktiga. Jag har personligen haft mycket kontakter med just SJ i sommar, och jag tycker det har varit jättebra kontakter, goda diskussioner med högt i tak och en stor förståelse för varandra och just för varumärket järnvägen, att det är det som är det viktiga. Det är det som betyder någonting för resenärerna. Vi hade kunnat prata mer, tror jag.
Men vi har ju nämnt, banarbetarna har gått bra i sommar, getingmidjan har nu öppnat, rulltrapporna är igång. Det är ju... Rulltrapporna är just igång, därför att man får gå i dem. Istället för att du ska snurra in i någonting annat. Vi säger väl bara Per Gustafsson. Ja. Tack så mycket för att du tog dig tid till Järnvägspodden. Stort tack, kul att vara med. Spårändring. Ja, det rullar alltså tester med ERTMS på två banor i Sverige just nu. Men för att komma ihåg sammanhanget kring ERTMS så har vi tagit en kort pratstund med projektchefen Anders Åkesson om nuläge och lite annat först. Så innan vi får höra mer detaljer då om testbanorna från projektledaren Peter Assor och projektingenjören Andreas Westerberg. Och här sitter vi när hösten kommer med ett av våra allra största projekt. Ja. Vilket är det? Ja, vilket är det? Ja, det heter ERTMS och egentligen är det väl lite missvisande att kalla det för det. För det vad det egentligen är, det är en digitalisering av signalanläggningen och en modernisering, en reinvestering i signalanläggningen som är enorm. Ja, så att, ja, jag brukar egentligen fundera på om vi faktiskt har rätt namn. För ERTMS är bara skydds. Delen. Och vem är det som säger det här då? Precis. Ja, jag heter Anders Åkesson och har varit i firman strax över 4 år. En spännande resa och vi har många år framför oss här och byter ut hela signalsystemet, så det är jättespännande. Du har ju varit med i podden tidigare, ja. Avsnitt 3 2017 då, som vi kan tipsa om, för det finns ju fortfarande kvar att lyssna på. Jag kommer ihåg att du sa en sak där kopplat till digitalisering, att du sa att vi skulle omfamna förändringen. I ett sånt här projekt som spänner över så lång tid, kan man verkligen hålla fast vid det? För ni ska ju inte förändras. Ja, fast det håller jag inte riktigt med dig om. Att vi behöver ju förändras. För till exempel sen sista år så har vi ju jobbat jättemycket med standardisering av själva anläggningen. För att skapa en signalanläggning ute på sajterna eller, som är standardiserad och kommer att se ut ganska lika. Men det är helt uppenbart över tiden så kommer de här behöva förändras. För vi får andra situationer, andra leverantörer och sådana här saker. Så det är en förändring och behoven kommer att förändras. Så vi kan se också att liksom nästa generation av skyddssystem kommer att ha förmodligen ATO, alltså självgående tåg och sådana här saker. Så det händer jättemycket och här gäller det att omfamna förändringen. Så över det här långa projektet måste vi också liksom vara förändringsbara. Jag ville uppehålla mig lite grann. Du pratade om att det borde heta någonting annat. Mm. Vad borde det heta då? Jag vet inte. Jag har laborerat med sådana här saker som digitalisering av signalanläggning, men det blev så trist. Ja, okay. DAS är ju ingen bra förkortning. Nej, jättekonstigt. Ja, jag började med DISA, men det där, ja, vi får se. Men om vi börjar med något mer aktuellt annars. Sommarvärmen som ju har satt en hel del spår i signalsystemen. Ute på banan. Har ERTMS klarat sig bättre än andra system? Ja, alltså vi har inte haft den typen av problem och banorna är ju så pass moderna så vi har inte haft några solkurvor eller något annat sånt här roligt heller, utan nej, det har fungerat väl och generellt sett är det ju så att våra anläggningar har ju ungefär 5 gånger färre fel per kilometer i bana och 3 gånger färre fel per tågkilometer. Så att det är liksom en väsentligen bättre upplevelse att åka på de här banorna. Vad är det som gör att det klarar sig bättre i värmen då? Jag tror inte. Alltså det är väl att det är, delvis är där kan man sådana här effekter spela in som att det är en modernare anläggning. Ja, okay. Men alltså det är alltid svårt att säga vad det är som spelar in i det här. Det kan ju vara byggsätt, att det är moderna byggsätt när man byggde och sådana här. Gräva i den någon gång när vi har tid. Vi gör det. Går vi ut med de siffrorna någonstans? Ja, det gör vi. Det finns i årsredovisningen och det finns för ERTMS som har gått till departementet. Det finns också, vi redovisar det varje månad i våra månadsredovisningar men också utåt. Hur mycket bättre det är. För du vet, det var ju ett påstående vi gjorde där, eller som du sa i mars förra året, som det kom lite frågor om. Ja. Och just att det var en koppling till att det kanske mer handlar om moderna banor. Men du sa det, gräver man i statistiken då ser man att det är ERTMS som bidrar till en förbättring. Ja, alltså där är det ju ganska tydligt. För där har vi ju grävt väldigt mycket i den och vi ser det och vi jämför motsvarande ATC-anläggningar så att säga, som har ungefär samma åldersstruktur och allting annat. Och då ser man tydligt att den här mjukvaran och systemuppbyggnaden är mycket mer rustik. Om vi sitter i projektet då, vad händer nu? Ja, det mest den här veckan i söndag måndag så var jag superlycklig för vi har ju en testbana Åby Katrineholm och för första gången så har vi nu då kört med baseline 3.6 på testanläggningen, det vill säga det vi ska ha på Malmbanan och alla de andra banorna och med ett nyligen konverterat
RC6 från fordonsförvaltningen då, som har en Baseline 3.4 ombord. Och det är jättespännande. Det gick alldeles utmärkt. Vi hade bara ett fel, vilket är ovanligt när man går och kör första gången. Så det är jättespännande, kul. Och sen har vi öppnat upp testanläggningen i Märtanen för LKAB. IH-loken är ju lite svårflyttade. Det har hänt mycket sånt roligt. Sen arbetar vi och fokuserar jättemycket på att standardisera signalanläggningen och den få igång utrullningen på Malmbanan. Förstod du vad Anders sa här? Oh ja. För det var en förkortning där som jag inte hängde med på. Alltså? Som fanns med i den här R6an. Alltså, du menar versionen på den som ni testar? Ja, just det. Det vi har på banorna idag är Baseline 230D. Men det mest humoristiska med det är debug, det är på slutet där, felrättad. Men det vi har då, det vi ska ha gemensamt i Europa är det som heter Baseline 3.6. Och så har man hoppat över allting där, alla siffror däremellan har man hoppat bock över. Så att, men det är det vi är på väg in i. Och det, där håller vi på att utveckla mjukvara för markanläggningen och så har vi beställt till fordonsförvaltningens fordon då, 3.6, inklusive snöpluggarna. Får man fråga vad felet var? Vad felet var? Ja, vi försökte lägga en tågväg som inte nog var möjlig. Okej. Okay. Det är alltid sådana små saker. Men det är spännande, det är jättekul. En förändring som kom i och med nationell plan var ju att det blev lite mindre pengar. Påverkade tidplanen eller någonting annat i projektet? Ja, alltså det var ju lite spännande för folk har gjort otroliga tolkningar av vad man skrev från regeringens sida. Alltså, vi hade i planeringen 5 åtgärder där vi hade begärt pengar för och de första tre vi ska bygga som är då Malmbanan och det som heter Scanmed 1 som egentligen är Södra stambanan inklusive över Hallsberg och sen då Trelleborg upp till Kornsjö som heter Scanmed 2. De tre fullfinansierade. De som sen låg senare i tiden bortom för 2027 skulle det finnas med pengar för att börja planeringen och det strök man. Sen har man satt förväntningen på oss att den tidplan som ligger, den gäller så att det är ju liksom ingen så utan att komma igen i planomgången 2022 för pengar för resten då. Det är ungefär det. Och då är vi inne på tidplanen. Vad har vi för kommande milstolpar i? Ja, det är så att april, påsken 2020 så kommer vi koppla in Baseline 3.6 på Ådalsbotnia och förhoppningsvis också Haparandabanan. Och sen så augusti 2021 kopplar vi in den första avsnittet på Malmbanan då. Ja, det rullar på nu. Mm. Och vi upphandlar ju byggnationer och annat på Malmbanan just nu och sånt där som ska till. För visst var det som var ett problem där med Ådalsbanan att det var den första banan som hade plankorsningar? Med ERTMS. Det är väl inget problem. Plankorsning är en plankorsning. Det kan inte stämma. För Västerdalsbanan också har plankorsningar. Man kan alltid säga då att Västerdalsbanan är ett eget spår. Eftersom det är det man heter regionalstandarden. Just och det. Den har vi lagt i frysboxen. Ja, för det var det jag tänkte. För du hoppade den när du pratade om de andra uppdateringarna. Det är okay. Mitt dåliga samvete. Okej, det var inte meningen. du hör ju på dialekten varför jag undrar om Västerdalsbanan. Ja, alltså vi tittar ju nu och det är ju en sån här utredning vi håller på med. Hur ska man lösa de lågtrafikerade banorna i framtiden med ERTMS då? För att hitta en lite billigare lösning för att kunna hantera den typen. Och där har vi kommit ganska långt i utredningen så nu ska det väl upp till beslut i firman här. Blir det en kopia på radioblocket? Nej. Det blir förhoppningsvis då samma Baseline 3.6 men med vissa additioner som man löser. Ta bort de dyra frågorna som ju är ju kommunikationsdelar och så närvarokontrollen på tågen är ju alltid besvärlig så man kanske ska gå över till tallriksräknare som man säger på norska. Förra gången var det badkarskurvor och nu är det... Ja, nu är det tallriksräknare. Ja, det är normen som kallar det så jag tycker det är ett alldeles underbart ord för axelräknare. Men hur ser dialogen med branschen ut då? När vi pratades vid då tidigare så då var det i svallvågen av en del kritik. Men ja, alltså vi har ju fortsatt dialogen och vi har jobbat mycket med planen tillsammans med dem och var vi ska någonstans och vi har också hjälpt dem med finansieringen från EU. Så att över 1000 fordon i Sverige har ju fått finansiering till den här 50%-gränsen som gäller inom EU. Den svenska regeringen, både den föregående och den nuvarande, har ju varit jättetydliga med att man inte är beredd att hjälpa till branschen och det där står ju är ju ett problem då. Vi gjorde nu i till vårt förslag till nationell plan så skrev vi att vi ville göra en utredning kring den här frågan igen.
Och i det vi fick som svar från regeringen så var inte den punkten med. Men upplever du att alltså, är dialogen bättre eller är den likadan? Eller hur känns den? Ja, alltså, spontant så tycker jag väl att den känns bättre för alla börjat inse att det här händer nu. Men jag förstår ju också hur kämpigt det är för operatörerna, för det är en investering som inte är helt liten. Speciellt om man har en gammal flotta. Det är ju mycket som vi inte kan påverka i det förstås. Det fattar jag också. Men finns det någonting införande så här när man börjar få lite halvfacit på hand liksom, som vi skulle kunna gjort annorlunda för att få den smidigare? Alltså då är det nog tillbaka till regeringens inställning kring finansieringsfrågan av ombordutrustning. Att man skulle nog försökt driva den lite hårdare från verkets sida. Men det är en politisk fråga och det kommer ju in sådana här frågor som konkurrensen mellan väg och järnväg och sådana här saker. Så det är jättepolitiskt, så jag ska väl vara tyst där. Okej. För det pratade vi om också sist, att du sa då att den vanligaste missuppfattningen var kring ETMS, det var att vi hade något val egentligen. Nej, men alltså, det är väl så, ja, men hela anläggningen, signalanläggningen, är ju i mycket hög grad på väg mot slutet på sin badkarskurva. Alltså, vi har ju ställverk i 15 generationer. Vi har 760 ställverk sist vi lyckades räkna. Och redan idag har vi åtminstone 30 som väl har passerat sin tekniska livslängd. Och det blir bara värre och värre, för vi har väldigt många av dem som är gamla. Så att om det bara fortsätter några år framåt så är det helt plötsligt 200 av de 760 som har passerat sin tekniska livslängd. Känner du en stress över det och du skulle vilja rulla ut ERTMS snabbare? Ja, det gör jag. Alltså, det gör jag faktiskt. Det ger mig ingen bra magkänsla. Det gör det inte. Går det att snabba upp någonting? Finns det några genvägar? Nej. Men är det då i alla fall då så att de här ställverken är på samlad sträcka eller ligger de överallt i Sverige? Nej, alltså ställverken har vi ju plottat ut ju. Ja, men jag menar de som du ser, alltså du pratar om de här kanske. 200 som... Nej, det är, alltså de ligger ju lite väl utspritt. Det är ju så. Men om du tittar på Malmbanan så har du ju sådana här gamla fina ställverk nere i Luleå. Ett är vackert. Mm. Kommer du sen upp i andra änden mellan Kiruna och Riksgränsen så har du ju 13 stycken av samma generation som ju minst sagt är utgången. Och sen har du 95 i Kiruna tror jag det är. Och så vidare. Så, men du har lyckats blanda det rätt väl. Absolut. Va? Jo, nej, det jag for efter var ifall man kan se vissa banor. Ja, men om vi tar den här banan så räddar vi åtminstone 100 av de här 200. Etc. Nej. Jag anade det svaret. Det är det som är det trista. Hade det varit så hade det ju varit en lätt väg igen. Mm. Även om du inte hittar någon lätt väg ut då, Anders, så tackar vi så mycket för att du tog dig tid här och hittade en lätt väg ut härifrån i alla fall. Tackar, tackar. Vad kul som alltid att komma hit. Då har vi alltså pratat med Anders, och när jag pratade med Anders sist då kallade jag pilotbanorna för testbanor i hela min okunskap om det här. Så vad skönt att vi nu ska prata testbanor, just för det. De finns ju. Vilka har vi med oss? Vi har Peter Assor med oss som är projektledare för testbanorna. Mm. Och Andreas Westerberg som är projektingenjör för de här testbanorna. Hjärtligt välkomna till Järnvägspodden, bägge två. Tack. Då är första frågan då, varför har vi en testbana? Man kan väl säga att det är en ganska lång anekdot till varför det blev testbanor till slut. 2015 så satt ett gäng från ETMS-projektet i en av Citybanans mötesrum och reflekterade efter tidigare möte då med BTO då, som står för branschorganisationerna tågoperatörerna, kring en införandeplan för Sverige. Resultatet blev att vi behövde göra en liten läxa innan vi gick vidare, och inför nästa möte då med tågoperatörerna så hade vi lite att göra. Bland annat då skulle vi titta över hur vi ordnar testerna för att säkerställa stabiliteten, det vill säga hur och var. Hur vi säkerställer ett tillförlitligt tågskyddssystem, både när det gäller mark och ombord och innan då i bruktagning. Dubbelutrusta då Haparandabanan med ett system från både leverantör A och B, och kanske då även med olika typer av versioner av produkterna. Och skilja då på provbana och pilotbana som du var inne på tidigare. Pilotbanan då används då för erfarenhetsdrift på tester och stabila system, medan vi då testar det innan det går ut i skarp drift. BTO efterlyste alltså möjligheten att testa ERTMS som bordsystem på ERTMS marksystem utan att det skulle då störa pilotbanorna, speciellt Ådals- och Botniabanan. Haparandan var möjlig men tyvärr för långt bort då från den större delen av fordonsflottan i Sverige. ERTMS hade då gjort ett studiebesök på Netrail i Hitchin då, utanför London. Där hade man då en lösning som man fann attraktiv. Det vill säga att man kopplar bort en del av ett dubbelspår, genomför tester
Och när testerna är avslutade så går man tillbaka till dubbelspår utan att det då påverkar den ordinarie trafiken. Är det bara vi som gör tester eller är det, kan man boka in sig för att göra tester? Man kan boka in sig för att göra tester. Det ligger en plan, en ganska långsiktig plan för olika typer av tester. Eftersom vi har då tidig spår som vi ska förhålla oss till och det är en planläggning som då många gånger ligger ett år eller mer framför att få de tiderna i spår eftersom vi konkurrerar ju då med underhåll och många andra faktorer för just de här tiden. Var ligger banorna? Det har vi inte sagt än, tror jag. Vi har ju två banor och den ena banan som ligger då mellan Katrineholm och Åby och är cirka 35 km lång. Den driftsattes då 2017. Och sen har vi en bana till då som vi har tagit fram just för att kunna hantera i Åre-lokerna uppe i Malmbanan. Och den testar vi då mellan Gällivare och Meritainen. Och är cirka 17 km lång. Jag blir lite nyfiken, jag är lite skadad just eftersom jag har suttit på fjärden i Norrköping då. Går den fram till infarten Åby eller är Åby inkluderat? Den går fram till infarten av Åby. Ja, okej. Okay. Ja, för jag vet att Åby ställverk är väldigt speciellt så jag tänkte ifall det gick att lösa. Men varför blev det då just Katrineholm-Åby? Man hade ju tidigare gjort arbeten vid Graveforstunnlarna utanför Åby något år tidigare och rustat upp denna då under en tid. Och där stängt av trafiken och haft enkelspår. Och i samband med det arbetet så konstaterar man att det är ganska smärtfritt att bedriva enkelspår nattetid utan att det påverkar allt för mycket den ordinarie driften. Och därför blev Katrineholm-Åby den sträcka som sen blev testbanan. Det ser man. Så den olyckliga historien om att Graveforsfors höll på att rasa in gjorde att vi fick en bra testbana till er. Ja, allt ont har någonting gott med sig. Ja, men vad skönt att höra. Finns det speciella krav på de fordon då som ni testar? Eller som man då från en operatör vill testa? Kraven är ju att tågen är utrustade med den mjukvara som krävs då för att kunna genomföra testerna. Och det är någonting som man då tittar på inför testerna. Vad är det vi ska testa? Funktionalitet och mjukvara. Och innan vi pratar om fordon, då, är det både el och diesel? Eller är det... Än så länge har vi bara utrustning inmonterad på ellok. Diesellokerna kommer i påsk nästa år. Då kommer vi att testa även det. Och det är inga motorvagnar i testerna heller då, eller? Nej, det är det ju inte. Nej. Eftersom de är el. Det är bara lok än så länge. Ja, just det. Vad är det för loktyp som är utrustad? RC6 och sen har vi även kört RD2. Mm-hmm. Nästa vecka kommer vi även köra en Siemens-fordon. Jag är lite osäker på om det är Vectron eller Taurus, men det är ett Siemens-fordon i alla fall. All right. Vad ställer man för krav på en bana för att den ska funka som en testbana? Förutom då att den ligger nära fordonsflottan och ja, så. Ja, precis. För att kunna testa det nya signalsystemet för att det ska fungera en verkligen utan att då påverka den ordinarie trafiken, det är ju det första kravet. Vi vill ju kunna testa det här i lugn och ro. Innebär det att ni får testa på nätterna då? Vi testar oftast på nätterna. Det är de vita tiderna som vi kan åberopa då. För vi vill ju helst inte slåss med den ordinarie, eller vi vill inte konkurrera med den ordinarie tågtrafiken allt för mycket utan... Men och då blir det en annan skadad fråga. Går ni som tåg eller som spärrfärd då? Eller vad? Alltså, vi nyttjar tåglägen så att vi går ju som tåg. Ja. Men vi har ju tider bokade spår så vi nyttjar bara kapaciteten. Så vi tar inte ut några skydd utan vi nyttjar provkörning. Ja, men jag förstår. Absolut. Men ni går med tågnummer alltså, som riktiga alltså, på det viset. Då. Ja, tåg. Det stämmer. Är det en del av testerna för att se hur ni plockas upp då? Att man går som tåg? Nej, det är nog inget egentligen anledning att vi gör utan det är mest det, på det viset som det är smidigast att vi har genomfört testerna på. Det medför vissa begränsningar. Om man regelmässigt ska gå som spärrfärd så får man till exempel bara gå i 70. Så att det finns ju vissa saker som begränsar det antar jag. Om man skulle gå som spärrfärd. Precis. På natten vill man ju blåsa på. Ja, framförallt om man testar antar jag. Eller? Ja, det vill vi nog göra i framtiden. Än så länge så kör vi max 80 och det är för det provkörningen medier just nu, men vi har ju möjligheter att köra 200 på den här sträckan och det är ju också en av anledningarna till att det blev just Katrineholm och Åby för att det finns möjlighet att köra i 200 km i timmen. Ja, för jag tänker att alltså, så länge man när man testar eftersom man, jag antar att man på något sätt måste styra utifrån ett system H-perspektiv ändå. Alltså är det någon sån dubbelparallelldrift eller hur funkar det där? Ja, precis. Det är ju så att det är ju dubbelspår här mellan Katrineholm och Åby och vi nyttjar uppspåret. Och när vi vill köra tester då kopplar vi på styrbara baliser som gör att tåget kan ringa upp en RBC, men vi styr inga objekt så att växlarna ägs fortfarande kan man säga av system H. Så att när vi vill köra en test då ber vi trafikledning lägga en tågväg och sen så lägger vi en tågväg uppe på den i vårt testsystem. Ah, okay. Så vi har en egen liten testcentral kan man väl säga.
Men sitter man i Norrköping då också bredvid fjärden i Norrköping då, eller hur ni sitter på distans? Vi sitter i ett hus i Simonstorp som vi har byggt upp. Jaha. Där även utrustningen står. Så att vi har ett litet eget kontor där, så vi har telefonkontakt med fjärden då. Jaha, metropolen torpet då? Ja, jag känner, det här är ju mina gamla hemtrakter så att, jag ser nästan det här framför mig. Mm. Ja, de har ju en liten hemsida där, simonstorp.nu eller sådär. Så att, men vi är inte med där än, men det kanske vi borde vara. Efter det här avsnittet så. Vem är det, vi som håller i testerna, eller är Transportstyrelsen inblandad? Kommer operatörerna in? Hur ser den processen ut? Ja, det är ju vi i RTMS-projektet då, som utser testledaren, alltså den som leder testerna och ser till att säkerheten upprättas och så vidare och håller kontakt med trafikledning. Men vi har ju möjlighet att utse en testledare som inte arbeta på Trafikverket, utan vi kan ju utse till exempel en av våra ombordleverantörer som har rätt kompetens, eller våra markleverantörer då såklart, för oftast är det ju de som har bäst koll på systemen, och då brukar vi låta dem vara testledare, så är vi med och observerar och tar noteringar och så vidare. Hur planeras testerna då? Kör man fönster där man kan boka in sig som operatör? Hur långt i förväg ligger som den planen för olika tester? Vi har ju ett antal tider i spår som vi får långt innan då, som Peter har berättat om. Och de tiderna är ju fasta, vi kan ju inte riktigt ändra på dem. Och då ser vi till att försöka nyttja dem så mycket som möjligt. Men det är ju ganska rigorös planering innan. Ja, för de som har jobbat inom järnväg vet ju att spårkapaciteten är ju ganska begränsad. Att det är hårt tryck på spåren, och det är inte bara att rulla in ett tåg, utan det behöver planeras innan, och det ska bokas tåglägen, provkörningsmedgivande ska erhållas och så vidare. Så att vi ser ju att 3-4 månader innan så börjar vi planera för att det ska kunna genomföras. Vad är det mest kritiska att testa? Det är väl egentligen om det är en helt ny release som vi inte riktigt har kontroll över. För där ska det även göras labbtester, och de labbtesterna behöver ju verifieras då. De behöver ju bli godkända för att vi ska kunna ta vidare den till fälttester. Så att det finns ju alltid en viss osäkerhet när vi kör labbtester innan, att de inte är tillräckligt bra. Hur ofta kör man? Eller rättare sagt, alltså, hur många färder blir det per version? Så att säga? Eller finns det något så här snitt? Eller? En testkampanj som vi genomför brukar bestå av 5 eller 10 nätter. Vi brukar ha 5 nätter i stöten per gång vi genomför tester. Och då brukar vi ha under nattetid ungefär 5-6 timmar. Och under en natt så brukar vi hinna med ungefär 3 färder fram och tillbaka. Och det brukar räcka för en natt. Och då kör man lite. Man kör en liten bit, stannar kanske, testar lite om avstånden ser korrekt ut och så vidare. Testar lite hastighetsnedsättningar kanske. Ja, lite olika funktionalitet som är implementerade i just den versionen. Men innan våra testbanor öppnade då, behövde man åka ut någonstans i Europa då? Kan ni jämföra testerna här? För det här ska ju vara ett system som ser ungefär likadant ut i hela Europa. Det finns ju en testbana i England som de testar, som är där konceptet är ganska likt. I övrigt så känner i alla fall inte jag till att det finns så mycket andra. Får ni förfrågningar från utlandet också då? Ja, än så länge så har vi inte fått några. Och jag vet, det i Norge har visat lite intresse, det är sant. Men inte så mycket söderöver. Jag tror vi kan räkna med mer intresse framöver. När vi börjar få testbanan på plats och vi har kört ett antal kampanjer och börjar få det att lira riktigt bra. Ja, för jag antar att det bevakas ändå internationellt, eller? För det... Hur ser man på det internationellt? Just testbanan Katrineholm-Åby är utifrån ett internationellt perspektiv en komplex testbana. Den klarar av ganska många olika typer av tester, både mark och ombord. Och har väckt uppmärksamhet då vid våra presentationer även internationellt. Så snart, vi räknar med att de kommer snart, inte bara norrmännen utan det kommer några till. Vi får göra en engelsk version av den här podden. Exakt, eller norsk. Ja. Nej, men vi hoppas naturligtvis att det kommer in fler olika leverantörer ombordutrustningar och så. Men om vi tittar på branschen då, alltså de som faktiskt ska använda det här sen till syvende och sist, hur kommunicerar vi resultaten av testerna till dem? I nuläget kommunicerar vi med det bolag som har genomfört tester, så att vi har inte någon allmän beskrivning över kampanjerna, utan den är mellan två parter. Men däremot håller vi på att se över en bredare rapportering kring utfallerna. Finns det någon sekretess i resultaten? Eller? Jag skulle vilja säga att det är en kombination av att man jobbar ju från varsitt håll då mot ett gemensamt mål,
Och det är ju slutprodukten Baseline 3.6. Mm. Och man har olika progress i det arbetet. Och, mm, nej, det är ingen idé att börja prata om någonting förrän man vet att det är klart, så att säga. Nej, precis. Ja. Utan målet är ju en sak och sen progressen är en helt annan sak. Vi var inne på lite där att järnvägsföretagen skulle kunna i alla fall boka in sig för att göra egna tester. Hur långt i förväg behöver man vara ute då om man vill komma in och testa? Ja, vi har inte satt någon exakt gräns, men vi ser väl att 6-8 månader innan åtminstone så ser vi gärna att det finns ett konkret behov och en önskan från de här järnvägsföretagen. Vi har ju lite forum som det är nu också, som där vi presenterar hur det går för testbanor och sådär. Men 6-8 månader ungefär brukar vara lagom. Finns det någon stress här inför att första banan ska öppna då, Malmbanan? Är det som mycket tester som är specifikt inriktade mot den banan? Eller? Ja, det är just det här marksystemet, för att vi behöver få marksystem med en baseline 3.6 på plats, för det är det som ska driftas på Malmbanan. Så att det är ju det som är prio ett, och det ser vi att det kommer ju nästa år och året efter det att komma på plats. Så att, ja, det är det som är högsta prio, att få till det där. Och när vi väl har fått det, då ser vi att ombordleverantörerna kommer ju vilja testa sina ombordsystem på det marksystemet, i och med att det är det som ska rulla skarpt. Men finns det någon risk i att vi inte skulle hinna? Det finns alltid en risk, men det finns också en plan. Och målet är att få det här installerat till våren nästa år. Så vi har ett tydligt mål för båda banorna, både Mertheimer och Katrineholm-Åby, för Q1 och Q2 nästa år, 19. Och sen finns det då en ganska god marginal mot 2021 då, när Malmbanan tas i bruk. Det känner jag ganska lugn i alla fall. Alltså jag förstår att risker alltid finns. Så, amen. Mm. Vi är ödmjuka mot förhållandet att det kan finnas en Murphy med i spelet. Men ja, vår plan och vår ambition är att det ska gå smidigt och smärtfritt fram. Tror du testbanan bidrar till att avmystifiera ERTMS? Alltså göra det mer begripligt vad det här handlar om? Där är du nog på rätt väg. Alltså testbanan är ju ett första del egentligen av där en tågoperatör faktiskt fysiskt får testa sin utrustning. Så det blir ett skyltfönster? Alltså under säkra villkor. Fast det är ett taskigt skyltfönster om testerna sker på natten. Nej. Lampan är släckt. Det är så mycket snyggare. Alltså se en LC6 med helljuset på är mycket snyggare än när det inte är på. Vi får åka ut och fota lite också. Ni är välkomna ut. Ja, tack. Tack så mycket Peter och Andreas för att ni tog er tid och var med i Järnvägspodden. Tack så mycket själva. Det var kul att vara med och få sprida testbanans evangelier. Tågtelegram. Jag skulle vilja börja med ett litet förtydligande eller rättelse eller vad vi ska kalla det för från senaste avsnittet. Där pratade ju Sam Berggren om överbelastad järnväg, och det är ett begrepp som egentligen används i samband med att det finns två eller flera ansökningar om kapacitet som inte är förenliga med varandra. Det vill säga att det finns en konflikt mellan ansökningarna som man inte har lyckats lösa ut under hela processen och inte ens under tvistlösningen. Så Trafikverket fastställer faktiskt aldrig en tågplan där det finns för många tåg eller tåg som ligger i konflikt med varandra. Och en överbelastad järnväg beskriver alltså inte hur många tåg det finns på en sträckning, utan det Sam menar då, och ett bättre ord för det, det kan vara att vi har ett högt kapacitetsutnyttjande, och det är det han menar. Skönt att vi fick den frågan utredd, för som jag har undrat. Jag förstår det, men du kan aldrig ana hur många andra som har tyckt till om det. Ja, något som vi inte har pratat så mycket om, det är ju den här utredningen om överförande av basunderhåll från Infranord till Trafikverket. Nu har i alla fall regeringen utsett Erland Olausson som särskild utredare, och i samband med den här utnämningen förlängdes också utredningstiden med ett år till den till den 30 augusti 2019. Och när vi ändå är inne på det här med siffror och årtal, i intervju med Per så nämnde han att han hade sett siffror om bränder och solkurvor. Och de har vi faktiskt nu lyckats gräva fram. Nu är inte det här officiell statistik, utan det är uppgifter som vi har hämtat från Luppo och Ofelia. Men de ger ändå en bild av hur extrem den här sommaren faktiskt har varit. Underlaget gäller, som Per sa i intervjun, perioden maj till juni. Och under den perioden så finns det 236 tågstörande bränder registrerade. Motsvarande antal för samma period 2017 var 115 bränder och för 2016 125 bränder. Och ska vi istället då prata om solkurvor, så fanns det knappt 30 registrerade för den här perioden förra året, medan summan för årets maj och juni faktiskt landar på nära 160. Så Staffan, hur blev det här då för punktligheten? Ja, sommarens torka och de här långvariga höga temperaturerna har ju förstås haft stor påverkan på järnvägstrafiken under juli. Precis som i maj och juni så har solkurvor och bränder gjort att vi har för årstiden ovanligt många akuta hastighetsnedsättningar och inställda tåg.
Och dessutom så orsakar det ju ett antal häftiga åskoväder i slutet av månaden, både översvämningar och störningar i signalanläggningen. Och det bidrog ju också till ett punktlighetsutfall på under 90%. Det blev nästan badhus i Uppsala här för mig. Ja, men precis. Vi hade ju, ja, det var väldigt blött. Men om vi ska klä det här i siffror då, så ser det ut så här. Punktligheten för persontågen blev 87% prick, vilket innebär att 67 053 av 77 056 planerade persontåg ankom sin slutstation i rätt tid. Punktligheten förbättrades därmed med 1,2 procentenheter jämfört med juni, men jämfört med juli 2017 försämrades punktligheten med 5,5 procentenheter. Godset då? Jo, när det gäller godsen då, så punktligheten där landade på 71,2%, och det är en förbättring med 0,3 procentenheter jämfört med juni. Vill man, och jag är inte helt säker på att man vill, men i alla fall då, jämföra med juli 2017 så är årets juliutfall en försämring med 13,2 procentenheter. Usch, den svider. Ja, det är fruktansvärt faktiskt. Min känsla är ändå att vi kommer se betydligt bättre siffror för augusti, och med det så tänker jag att vi fortsätter blicka framåt. För så här efter sommaren så är det nog många som brinner för att få hugga tag i olika järnvägsfrågor och ta upp sina gamla nätverk igen. Och det finns flera arrangemang som lockar nu i höst. Några som vi har hittat är till exempel att nu i september så hålls ju Innotrans i Berlin, som man kan säga en liten förmässa till nästa års Nordic Rail i dina hemtrakter. Mm. Jag vill också påminna om att JBS har sin strategidag den 18 oktober och att vi själva håller i JMB-dagen den 4 oktober. Däremot blir det ingen kunddag i höst. Nej, vi håller med JMB-dagen, och jag tror att det blir fullt tillräckligt faktiskt. Ja. Jag tror också så att många av de här arrangemangen tar ju upp frågor som vi säkert får orsak till att återkomma under hösten. Avslutningsvis så skickar vi en gratulation till Järnvägstekniskt centrum som firar 20 år och firar detta den 6 september. Och det här med årsdagar, det blir också en bra övergång till avsnittets hittegott som uppmärksammar en helt annan typ av årsdag. Hittegott. Ja, men det var ju ett tag sedan. Jajamän. Men nu är det äntligen dags. Vi har hittat tillbaka till våran skrubb. Det är inte riktigt som vanligt bara. Du är inte trafikverkare. Nej, det stämmer. Jag tillhör nu Statens maritima museer. Och det innebär att vi på Järnvägsmuseet är systrar med Vasamuseet, Marinmuseum och Sjöhistoriska. Och så hoppas jag att denna myndighet då byter namn någon gång. Så det är lite mer rättvisande. Funkar det bra hittills? Det tycker jag. Det är en jättebra myndighet för museifrågor, och de förstår precis vad vi håller på med. Och när vi är inne på själva museet, ni håller på att renovera? Ja, det är stängt för ombyggnad. Ja. Det går lite segt. Okej, går det inte som du tänkte? Det blir något år extra tack vare att vi bytte huvudman mitt i allt. Och det ska landa hyresavtal och bestämmas vem som gör vad. Och det har inte kommit igång att börja bygga än. Men vi har utrymt det, men vi väntar på att starta ombyggnaden. Jaha, vad är tidplanen då? Ja, vi hoppas ju i slutet på 2020. Okej. Men det är ett tag bort, är det. Ja. Det är rätt mycket som ska ske. Men det här med att ni nu tillhör Statens maritima, då, betyder det här att ni... Eller betyder det någonting för museiverksamheten? Måste loken samsas med båtar? Eller? Nej, utan det kanske är ett tydligt museifokus, och vi har en ägare som förstår sig på museifrågor väldigt bra. Trafikverket funkar det jättebra också, men jag tycker det känns bra. Och nu kör vi tågtrafik istället när museet är stängt, ganska omfattande faktiskt. Okay. Och vi har ett jättenära samarbete med Trafikverket om trafiken, i och med att vi tillsammans hanterar även Trafikverkets röda fordon. Då. Just det. De som vi körde kapacitetståget med, ja, till exempel. Precis. Ja, men det är skönt att höra i alla fall. Och då kan man kanske glida in lite på det stora ämnet som vi tänkte prata om nu då. För ett av de loken som jag syftade på nyss, det var ju det som var med i Geto för 100 år sedan. Och som sagt, just i år så får det en speciell betydelse. Ja, det är så att Geto, det är ju många järnvägar som känner till det här orten. Och det är ju en plats mellan Norrköping och Kolmården, kan man säga, ut med Bråviken. Det skedde ju en väldigt svår tågolycka den 1 oktober 1918, när ett snälltåg då på kvällen kommer. Och barnvallen har helt enkelt glidit iväg och spolats bort av regn. Ja, den har glidit iväg ut i Bråviken, och spåret hänger i luften. Det finns ju ingen som vet detta, utan tåget kör rakt ner i gropen i 70 km i timmen, och föraren hinner aldrig se ens att spåret hänger i gropen. Så det var ju ånglok och en bunt vagnar, och ett ångloket då plus 6 vagnar hamnar i gropen. Och det var ju loket på sidan. 6 vagnar i en hög byggda av träkorg, de krossades ju, en vagn hamnade upp och ner till och med folk i då. Och glöden från lokets fyr som åker ut ur loket då antände tåget, så att tåget brinner ju också då. Så man tror att 42 människor omkommer i branden. Det är man rätt så troligt, är det 42. Man vet ju inte exakt. Det här tänkte vi göra någonting, eller ni tänkte göra någonting med minnet här. Vi tillsammans med Svenska kyrkan har ett ganska, vi gör uppmärksamma detta genom att vi
dels visar upp loket, för det här loket som drog heter ju F1200 då. Det är ett ånglok som på sin tid var dåtidens X2000. Mm. Byggt för Malmö-Stockholm, kunde gå i 127 km timmen var det byggt för loket. Och det här loket finns kvar och det är nog idag Sveriges mest kända lok faktiskt, tack vare den här olyckan. Och, ja. Så. Och vi tänkte åka dit med det loket faktiskt, samma lok. Och vi ska då visa upp det i Norrköping den 30 september. Vi har en minnesgudstjänst ihop med Svenska kyrkan i Matteus kyrkan Norrköping på kvällen. Det var där man hade begravningsgudstjänsten för 25 av offren. Mm-hmm. Och den 1 oktober ska vi köra tåget Norrköping-Stockholm som aldrig kom fram med samma lok faktiskt. Men hur hittar man balansen i liksom, för jag menar vi ska ju inte fira förstås, utan det handlar ju just om att högtillgöra någonting. Det har varit mycket funderande på det, för att det finns ju säkert folk i järnvägen som tycker att det här ska man vara tyst om och inte prata om. Och vi tycker nog att det går inte mörka att det här har hänt. Det här var ju en jättehändelse på sin tid. Och det är Sveriges värsta tågolycka hittills. Och samtidigt är det så att vi har ett antal olyckor i bagaget. Så är det bara. Och det har också lett till en väldigt säker järnväg. Det leder till regelverksändringar. Det här ledde till att geotekniken tog ett jättesprång framåt att undersöka bankar och banvallar. Så geoteknikens vagga i Sverige påstås stå i Geto också. Ja, och det finns ju fortfarande en skredvarning i Geto på banan. Det gör det, absolut. Det ringer ju som en attan där inne på fjärran ifall det går. Ja, den finns ju där. Så att man känner verkligen av den historien när man sitter på fjärran i Norrköping, kan jag säga. Men om vi tänker, om vi försöker vara lite krassa kring verkligheten och dagen då. Alltså om ni ska köra det här, hur får man igen det rent praktiskt? Jag menar, står ordinarie trafik tillbaka på Linköpingsbanan eller hur funkar det? Rent praktiskt är det så, när vi lägger våra extra tåg så tittar vi ju vad det finns för ledig tid i daglig graf kan man säga. Men här var ju så att olyckan skedde ganska precis 19.00 och vid den tiden har SJ-tåg som går på väg mot Norrköping och det är beställt av Mälab, så vi har pratat med Mälab och Mälab har bett SJ ställa in det här tåget, så att, vilket vi är jättetacksamma för. Så målet är att vi ska vara i Geto exakt på klockslaget och vi kör ju det här tåget enbart för inbjudna gäster, typ Trafikverk, Länsstyrelse, kommun, räddningstjänst, de som har bäring på olyckan. Vi gör en kort ceremoni i Geto, en lång vissling och en tyst minut och sen åker vi vidare. Vi gör ingen, det får inte bli någon folkfest eller något event av det, utan vi är noga med det. Om jag minns rätt så hette det här tåget för 100 år sedan 422. Ja, det stämmer. Och vi känner ju det, 422 idag, det är ju X2an mellan Göteborg och Stockholm. Men jag vet att ni även på den här nivån har hittat ett sätt att hedra 422 just. Ja, det går inte att ta det numret då som sagt, men vi har fått tågnummer 5-54-22. Mm. Och det känns rätt intressant på något sätt. För det här, ja, det kommer bli känslosamt den här dagen, kan jag säga. Såklart, såklart. Men och som sagt, jag har understrukit det några gånger nu, men det finns initiativ och jag gillar verkligen att den detaljrikedomen finns med. I det. Ett fint hedrande låter det helt enkelt. Ja, hoppas då på det. Ja. Ja, jag vet inte om det finns så mycket mer att säga. Det är ett gripande ämne, det är det absolut. Ja, det är det. Jag märker att du blir tagen av det. Men jag önskar förstås all lycka till. Väldigt fint initiativ. Tack. Och med det så finns det inte mycket mer att säga än tack till dig som har lyssnat och tack till Svartling som gjorde ljudet. Jag trodde du skulle dra upp någonting med att Geto ligger nära Norrköping. Ja, nej, alltså jag klarar faktiskt inte att göra ett östgötskt skämt på Geto-olyckan. Det funkar bara inte. Nej, det är bara vi får hålla till gode med Simons Torp. Just precis, lyssna efter den. Maila gärna janvagspodden@trafikverket.se om du tyckte att vi sa bra eller dåliga saker eller om vi borde säga någonting annat. Kort sagt, vi vill veta vad du tycker och vad du vill höra mer om. Om 3 veckor hörs vi igen med rykande färska intervjuer och tack för den här gången. Du har hört Järnvägspodden, Trafikverkets podcast för dig i branschen.